och välkommen till VM-TV avsnitt 2. Vi är tillbaka här i Östersund för att berätta de glada nyheterna att vi återigen fått världscupspremiären hit. Men vi är ännu inte klara med Cypernlägret, så vi åker tillbaka dit så ska vi få lära känna Oskar och Erik, en av lagets fysioterapeuter. Jag heter Erik. Jag är fransk fysio för det svenska förbundet. Tack. Hej då. Jag kan inte gå bort. Coach Life. Hallå. It was one more time a very hot day today, and the athletes need a lot of water to refresh, to drink and be refreshed. So we throw all the time water on them, on the head, and help them against this horrible sun. What a day! In man! Pant! Det är jag som Oskar. Jag är den nya nykomlingen i skidskyttelandslagets A-lag. Och just nu så befinner vi oss på Cypern. Vi har träningsläger och vi har haft mycket cykel. Vi har kört en del rullskidor. Och ja, det har varit jobbigt. Det har varit varmt. Något så groteskt varmt. Men kul, bra pass och riktigt bra genomkörare och bra första läger. Ja, ett förslag. Filma det här. Kolla. Det ser vackert ut. Så här har man det. När man inte orkar städa och städer ska man inte igen. Glömmer sin egen grej. Glömmer. Exakt. Det där är då Fredriks fina torkshäll. Som han har. Han har så mycket pengar så att han känner att han har råd att använda en TV för att bli fullskadad som torkställ. Så är livet som skidskytt. Nej, men då se till att vi kommer hem liksom. Sen kanske man åker på en punka här och där. Är det punka? Yes. Punka. Det kan ju ske. Då vet de hur man gör liksom. Ja, plocka fram kittet och fixa det på ett par minuter, sen är man iväg igen. Då kan jag få det. Har du fått på den? Så, nu är ni. Kommer du ihåg på Cypern när det har blåsit kallt och jävligt? Ja, jag vet. Nu ångrar jag. Nu tycker jag fan att det är plus och är bättre.